Hej! Någonting som jag stör mig på ganska mycket, så mycket att jag typ så här får utslag över halva kroppen, är att det saknas ett ord för någonting som det borde finnas ett ord för. En sån grej är just när det inte finns ett ord för någonting som det borde finnas ett ord för. Det borde finnas ett kortare sätt att säga det, ett ord som beskriver att här saknar jag ett ord. Det här ordet behöver någon komma på, typ nu. Och jag har försökt, men jag hittar inte på någonting. Hank Green har gjort en video där han pratar om det här på engelska. Och han hittade då uttrycket lexical gap, vilket jag tycker är ett väldigt bra uttryck. Problemet är bara att det är på engelska. Och lexical gap är ju ganska svårt att liksom låna in på ett smidigt sätt i en svensk mening. Jag har lagt en länk till Hanks video nere i korgen. En annan sak som det borde finnas ett ord för är ett adjektiv som beskriver någonting som ofta orsakar prokrastinering. Så då skulle man till exempel kunna säga att Tumblr är väldigt kul. Men man ska tänka på när man skaffar det att det är väldigt... att det ofta orsakar prokrastinering. Att man sitter där och scrollar i timmar när man egentligen borde plugga till sina tentor i investering på onsdag. Ett annat ord jag saknar är ett verb som betyder att man hatar och älskar någonting på samma gång. Gärna ett verb som är ganska så här informellt liksom. Det rör sig inte om ett destruktivt, seriöst, romantiskt förhållande liksom. Utan mer det här gli. Så att man slipper säga typ, gli är en sån där sak som man hatar och älskar på samma gång. Och så kan man istället säga typ, gli är en sån där sak som man... det där. Jag tycker också man borde ha ett ord som betyder att någonting är så bra att man önskar att man hade gjort det själv. Så kan jag känna typ när jag läser något riktigt bra och känner att det här hade jag velat skriva själv. Eller typ igår när jag var och såg Skyfall, replikerna var så himla bra och jag kände att åh, det här hade jag velat titta på själv. Och så hade jag inte gjort det för jag har inte skrivit manus till James Bond. Det borde också finnas ett ord som man kan använda när man har trott att man har gjort någonting helt i onödan, men det visar sig att man hade nytta av det. Så kände jag lite idag när jag satt och pluggade investering, som jag faktiskt satt och pluggade. När jag gick i gymnasiet så läste jag nämligen natur och gick kurser i fysik och sådana där saker och satt länge och väl och räknade på kaströrelser och centripetalkraft och raketforskning och sånt där. Och någonstans när jag var halvvägs igenom en sån där kurs så kände jag lite att det här har jag ju inte längre så mycket nytta av. Jag hade nämligen trott väldigt länge att jag skulle bli typ civilingenjör och plugga det på högskolan och sen kom jag på att nej, det ska jag inte bli. Jag ska nog läsa kultur eller möjligen ekonomi eller möjligen både och, vilket jag nu också gör. Och då kände jag halvvägs in i den här fysikkursen att det här kommer inte vara så relevant för mig i framtiden. Men idag, när jag satt och pluggade min investering, så upptäckte jag att den typen av kalkyler lär man sig på precis samma sätt som man lär sig fysik. Man måste kunna formler och kunna lösa ut variabler, och man måste kunna se hur de hänger ihop och hitta i en formelsamling och använda olika tabellvärden och konstanter och sådana saker. Och det är väldigt liknande matematik. Och då hade jag velat kunna säga att ja, men det här var ju väldigt... Sen är ju förstås inte den enda nyttan man har av fysik att kunna räkna på det om man skulle plugga vidare. Jag menar, det är ju så här sjukt användbart att veta saker om världen och att förstå varför äpplen faller ur träd. Det fattas helt enkelt en jävla massa ord i det svenska språket. Och det vore bra om de kunde finnas. Då skulle man till exempel kunna säga att göra YouTube-videor är ju väldigt... Det orsakar väldigt mycket prokrastinering. Så därför ska jag nu gå och faktiskt plugga min investering till min tenta. Skyfall! Alltså den filmen var så himla bra och jag hade till och med så här höga förväntningar på den filmen och så var den så himla bra. Allt var bra och manuset var bra och skådespelarna var bra och Ben Whishaw var jättebra. Heter han så? Ben Whish? Ah, ja, jag får lära mig uttala honom en annan gång. Bra var han i alla fall. Och snygg! Titta på Skyfall.